Vad är typiskt svenskt? Vilka saker finns bara i Sverige? Vilka uttryck används bara i Sverige? Vad känner alla svenskar till? Vi ska titta på några uttryck och företeelser som är typiskt svenska. De kan också finnas i andra länder. Det kan ha varit svenskar som har tagit med sig dem dit. Vem vet? Du ska i alla fall få inblick i de svenskaste sakerna som jag kan komma på. Vi börjar med kanelbullen. En kanelbulle är ett bakverk som säljs på, jag skulle säga, de flesta kaféer i Sverige. Den består av mjöl, kanel, jäst, mjölk, socker och en massa smör. Kanelbullen började skrivas om för ungefär 100 år sedan. Det var när första världskriget tog slut och folk började ha råd att lyxa till det igen. När du fikar i Sverige är det vanligt att du tar en kopp kaffe och en kanelbulle. 1999 instiftades kanelbullens dag och den firas den 4 oktober varje år. Det finns också bullar med andra fyllningar än kanel, till exempel marsipan och kardemumma. Men kanelbullen är den vanligaste. Lördagsgodis är ett begrepp som alla svenskar känner till. På 50-talet gjordes en studie om sockerintag och det kom fram att det var bäst att bara äta godis en gång i veckan. Och då myntades begreppet lördagsgodis. Enligt en finsk studie som gjordes långt senare är det inte så viktigt att man begränsar sockerintaget till en dag i veckan, utan mängden socker är det viktigaste. Så det är alltså bättre att äta en chokladbit till exempel efter maten varje dag än att äta ett halvt kilo godis på lördagen. 1985 kom lösgodiset till Sverige och kunden kunde då själv bestämma vilka godisbitar den ville ha. Då blev lördagsgodiset ett vanligare begrepp och föräldrarna använde det för att begränsa sina barns godisätande. Fredagsmys. När veckan är slut samlar man familj eller vänner och har en trevlig stund tillsammans hemma i soffan. Och på 90-talet började detta kallas för fredagsmys. Man tar fram lite god mat och umgås, kanske framför en bra film på tv. Köttbullar. Det är kanske den mest typiskt svenska maten som serveras helst tillsammans med kokt potatis och brunsås och lingonsylt. Men även med potatismos eller makaroner. Det finns bevis på att köttbullar existerade på flera platser i världen redan på 1300-talet. Men i Sverige blev köttbullarna mest populära och stannade kvar i den svenska matkulturen. I början var köttbullarna mest gjorda på blandfärs, det vill säga både nöt- och fläskfärs. Men idag kan vi hitta både vegetariska alternativ och köttbullar gjorda på fisk i affärerna. Smörgåsbord är lite typiskt svenskt och det har blivit ett ord även på engelska. Smörgåsbordet kom till så tidigt som på 1800-talet och det innebär att man dukar upp olika små rätter, lite som en buffé, med bröd och ost och kalla och varma rätter. Ordet smörgåsbord kan också användas när det gäller andra saker
som har ett brett och varierat utbud. Till exempel, det fanns ett smörgåsbord av förslag på förbättringar för företaget. En typ av smörgåsbord är julbordet som dukas upp under julen. Och ofta bokar företag in julbord på restaurang för att fira jul med personalen. Julbordet består mest av kötträtter såsom julskinka, julkorv, prinskorv och köttbullar. Men också fiskrätter såsom Janssons frestelse som är min favorit. Och inlagd sill. Krämiga sallader är också vanligt på julbordet. Till exempel rödbetssallad och mimosasallad.